Då ska jag förenkla det här uttrycket då. Jag skriver ett likhetstecken. Jag ser att jag kan använda konjugatregeln här. De här parenteserna ser likadana ut, men det är ett plustecken där och ett minustecken där. Och då är det första termen i kvadrat, så det är x upphöjt till 3 upphöjt till 2 minus andra termen i kvadrat, 2 upphöjt till 2. Och så sen har vi plus 4 sen här på slutet. Sen använder vi en potenslag, x upphöjt till 3 upphöjt till 2. 3 gånger 2, det är 6. Så x upphöjt till 6 subtraherat med 2 upphöjt till 2 som är 4. Plus 4, minus 4 plus 4, de tar ut varandra. Så det här är x upphöjt till 6.